3 minuter kvar. Nu kör vi lite köfilmning här då. Är det några som är taggade? Ja! Här dog det lite med entusiasten tycker jag. Det är de som inte räckte goodiebagsen till. Det har vi sett för mycket. Ja, här var det några som taggade på slutet också. Går det bra, Borka? Ja, det är lite kaos. Tack vare att chefen är borta hela tiden. Så jag vet inte vad han tagit vägen. Men... borta? Jag går runt och minglar här. Ja, just det. Minglar. Det är ett jobb. Det är också ett jobb. Det är kampanj. Ja. Ja, här har vi dragit ut halva retorspels. Ja, jag ser det. Det är helt naturligt. Mm. Jag har inga skåp som öppnar på sidorna. Det blir så här. Det har försvunnit lite saker. Zelda-flaggorna kommer att ta slut innan. Ja, vi har ju bara 20 stycken. Så. Och inte bara 10? Ja, jag vet det. Men nu har vi de som ligger kvar här. Mm-hmm. Break it to bite. Ha det bra. Lycka till. Mm.